Möt Sveriges hetaste stylist. Det här är Best Dressed Academy Awards 2011. Here we go. Barbra Streisand. Dina drömmar är hans verklighet. Beautiful. Hälsa lite nya Jonas. Thank you so much. Så fint. Alltså kolla. Du drar ner klänningen och jag bara vill ha kortare och kortare. Jag vill ha henne så sexy och hardcore. Barbra Streisand. Damn, she's hot. I love my Hollywood. Superstylisten Jonas, premiär 14 mars på TV3.